Vi tar sportsbetting in i framtiden. Hypers Tech Team har utvecklat en egen spritteny bettingplattform. Navigeringen, 10 poäng. Bettbilden, 10 poäng. Och oddsen är hypade till max. Upplev vår Next Gen Sportsbook. Ladda ner Hyper-appen idag och känn skillnaden. Så där ja, ibland inleder vi hockeymorgon med ett skratt. Det är fredag, det är ny snö också i vår huvudstad. Då är Simon extra nöjd, välkommen hit. Tack så bra. Ja. Det känner man sig hemma direkt, det är härligt. Går det sådär lite norrländskt buttrar över Stockholms snöröjning. Jag kan se den bilden framför mig. Ja, den är inte 5 plus, så är det. Nej, det är korrekt. Johanna, ja. Alltid vid min sida, ja. Välkommen. Ja, tack så mycket. Det var landslagshockey igår. Det var det, både herrar och damer. Det var ju det, ja. Vi ska inte snacka jättemycket om det. Men vi kan notera att här sidan vann Sverige i alla fall med 4-1. Och första matchen i Karlstad på 20 år. Så att de var taggade där. Ja, det kändes som att det var en bra publikfest. De levde upp till sitt rykte som liksom en bra hockeypublik. Och kändes lite svajigt först, jag såg första perioden där. Men sen så löste ju 3 kronor det, så det... Det var ju skönt för svensk hockey. Seger blev det i alla fall. 4-1 mot tjeckerna. Och sen har vi Johan Garpenlöver. Välkommen. Tackar. Jag skojar lite med dig innan Johan-sändningen att du är ju tillbaka i fadershuset. Ja. Fast på en annan adress. Precis. Jag hade svårt att hitta hit och så var det snö också. Så att, det var inte bästa förutsättningar, men jag är här nu. Du är varmt välkommen. Tackar. Det ska bli kul och mycket intressant att få prata med dig, Johan. Vad känner ni spontant när vi har Johan? Vi ska ju snacka karriär också, spela karriär. Det har vi ju haft äran att göra med lite andra Tre Kronor-ikoner också. Skitkul. Jättekul att ha det här. Det ska bli en intressant timme att få höra lite det som varit och vad som väntar i sitt sköte. Ja, jag håller helt med. När man får lämna ett uppdrag, Johan, blir man bortkopplad från hockeyn eller tar det liksom någon vecka så kan du inte låta bli och kastar du in igen då mentalt i ishockeyvärlden? Nej, men inte helt bortkopplad. Man vill gärna se resultat och sådär, men det blir ganska tyst fort, så kan man väl säga. Sen är det väl att man vill landa själv också och reflektera vad som har hänt och vad man har gjort och vad som har hänt och så vidare. Så att, men tyst blir det. Och det var ju i början av november du lämnade Djurgården. Vad har du haft för de här 3 senaste månaderna? Dag för dag, gärna. Ja, lärt dig någon ny hobby? Ja, eller? Nej, men inte jättemycket faktiskt. Jag har hållit på lite grann med ett av mina fritidsintressen. Har fått tid att göra den här vintern här. Annars är det mycket reflektera, vara hemma mycket, fundera på vad man ska göra framöver. Vad är det för fritidsintresse? Jag håller på med lite jakt. Uh-huh. Ja, så det fick jag möjlighet att göra nu. Annars blir det svårt under hockeysäsong. Verkligen. Hur är det? Alltså jag bara tänker för egen del om man är på liksom andra änden av, inte en granskning, men alltså att man får liksom negativ kritik och man får, man är utsatt helt enkelt. Om man är det i sportens värld, är det enkelt att man liksom bara... försöker slå ifrån sig det eller kan man ta till sig vissa grejer som landar i ens knä som kanske är just kritik? Nej men jag tror att när man har spelat själv under många år som jag i mitt fall då, så är man nog ganska van med kritik och blir ifrågasatt och folk tycker och tänker om en och så vidare, så att den delen kan man nog hantera ganska bra, tror jag. Och man försöker ju sortera i kritiken som man får naturligtvis. Det är klart att man vet om vad folk tycker och tänker om. Men kanske inte alla på alla sociala medier. Men liksom de här stora tidningarna och folk runt omkring och så vidare. Och publik och sånt som säger saker under matcher och så vidare. Så det försöker man ju sortera. Sen är det ju så att man som tränare, om vi pratar i min roll som tränare. Så har man ju en idé vad man vill göra. Och man försöker liksom genomföra den här idén och ligga kvar med det så länge som man bara kan. Och i det då försöka liksom, vad kan vi göra bättre hela tiden? Så det är väl de tankarna som jag försöker liksom sortera. Jag försöker inte lyssna så mycket på vad enskilda personer säger, utan mer utvärdera det man håller på med ihop med de som lever med en varje dag. Vi har ju pratat om det som spelare, Johan, att man, om man i gruppen, spelargruppen då, kan känna att en förändring är på väg att ske, exempelvis att man ska byta tränare. Är det så även... när man är tränare, kan man känna att så här, det är någonting som är på väg att ske här? Eller kommer alltid besluten
väldigt hastigt, att man inte är med på det? Nej, men jag tror nog de flesta är med på det. Det är klart att det kan ske, men i mitt fall så det är klart att när det inte går som man vill att det ska göra och det blir det börjar pratas och man känner kanske att energin i omklädningsrummet inte finns där, så är det klart att någonting vet man kommer hända. Sen finns det ju naturligtvis olika sätt att attackera det på, men i de allra flesta fall brukar man ju sparka en tränare. Vi ska gå på ett snabbt reklambreak med Steven Lee. Så vi är tillbaka alldeles strax. Ja, god morgon. Kör en NHL-kombo med två spelare som ska göra mål i powerplay. Total odds 46 gånger pengarna. Det är väl fortfarande så i Pittsburgh att de allra flesta pratar om Malkin och Sidney Crosby och så. Det förstår man ju. Men gamla Jeff Carter drar också sitt strå till stacken. Och innan All-Star-breaket här nu så pratade Penguins om att de skulle börja spela playoff-hockey från och med nu då. Och det syntes faktiskt mot Winnipeg. Det var ordentligt rejält på alla formationer och ingen vek undan. Och Jeff Carter fick mycket istid i powerplay där och gjorde även mål. Nu ställs man mot Minnesota som har släppt till flest målchanser i spel 4-5. Så jag väljer återigen att testa på Jeff Carter där med att han ska göra poäng. Det är alltså mål eller assist som gäller. Chicago var väl måttstocken för hur man skulle driva ett NHL-lag för några år sedan, men nu är man istället nere i botten och agerar hackkyckling. Har inte blivit bättre sedan Connor Bedard blev skadad och nu är väl egentligen all stjärnglans borta kan man säga. Jag väljer ändå att testa att Reddish ska göra mål i powerplay där. Han fortsätter att försöka och gjorde 7+7 i spel 5-4 förra säsongen. Jag tycker att så som han ändå spelar så borde det trilla in någon puck eller i alla fall en assist förr eller senare. Så ja, det blir mina spel den här fredagen. Lycka till. Tja. Bra, tack för det. Tack för speltipset. Jag kunde inte vänta på Lins dagar så jag kände att vi behöver ta det. Vem kan göra det? Det är alltid lika kul att höra vad han har hittat på där borta i bettingvärlden. Vad var vi någonstans? Jag har varit lite överrumplad där. Ja, men vi pratade väl om hur man försöker sortera och filtrera kritik utifrån kanske. Liksom när man har gått från ett uppdrag och vad man filtrerar ut och vad man tar med sig och hur man gör det på bästa sätt liksom. Ja. Jag tror vi var i omklädningsrummet idag. Man känner av det, om det ska ske eller inte. Och då sa jag det att det gör man oftast, att någonting kommer att hända. Och sen så sa jag att man kan göra det på olika sätt. Men i de flesta fallen så brukar man ju sparka tränaren. Det brukar ju landa i det. När man hamnar i en sån sits, finns det ett nätverk exempelvis inom Hockeyallsvenskan och SHL, alltså med kollegor som har hamnat i liknande sitt som man kanske kan ringa och bolla lite med, eller sluter man sig och går in i sin egen grotta? Men jag tror de flesta tränare och personer har sitt nätverk som man pratar med under, även när man är tränare, som man bollar idéer med, som man litar på, och i mitt fall så har jag det. Sådana personer som jag brukar liksom kolla med och bolla med och vad man gör, och sen så har man ju familjen också, den nära familjen som man har som stöd naturligtvis. Och jag tror, som jag sa det, att många har det. Jag har någon sån här bild i huvudet när man får lämna ett uppdrag på den här nivån, att så här, dagen efter när det blir vardag, att man liksom går hemma och så här, smäller i skåpsluckor och letar efter kaffefiltret för att man är liksom helt bortkopplad från vardagslivet. Upplevde du en sån situation? Att... Nej, men det är som jag sa, det här är ju första gången som jag får lämna ett uppdrag så. Och det är en bra erfarenhet, för det är, skulle du vara tränare över tid så kommer du få lämna din uppdrag. Det vet ju alla som håller på. Men det blir ju, som jag sa tidigare, tyst, men sen blir det mycket reflektion. Man försöker ju utvärdera sig själv, vad man har gjort och kunde man gjort något annorlunda och så vidare. Så att det blir mycket tankar så där. Då är det tur att man har en hund som man kan ut och gå med. Ja, det är lite bra. Men du sa att man känner ofta på sig att man någonting är på gång. I ditt fall och Ragnarssons fall, hur gick det tillväga innan beskedet kom?
Nej, men jag trodde vi kanske inte att det var dags då. Det trodde jag nog inte. Men när det väl har skett så kan man ju, då kan man ju liksom förstå varför man har tagit det beslutet. Men jag trodde nog att det skulle gå några matcher till. Det trodde jag nog. Vad är din analys av liksom skillnaden från att ha fallit i match 7 säsongen innan men har liksom haft en positiv utvecklingstrend till att börja om då i samma förening med ett nytt lag men ganska liksom liknande stomme och sen så funkar det liksom inte alls? Vad är det som är liksom anledningen till det, tror du? Nej, men jag tror det funkar inte alls, tror jag. Vi, så är det ju inte. Utan det, man börjar ju en säsong och försöker sätta ihop ett lag med de förutsättningar man har för den nya säsongen och göra det så bra som möjligt. Och när man väl sen börjar spela de här matcherna, så i vårat fall så hade vi 3 raka vinster, tror jag. Sen fick vi en nedåtgående trend där vi förlorade lite matcher. Och då är det ju alltid så i början av en serie att det, rörelserna i serien blir ganska tydliga i början av en säsong om du förlorar några matcher i rad. Och det kommer du göra under en säsong. Du kommer ha en tid där spelet inte stämmer, du kommer förlora lite grann och du kommer tappa lite poäng. Så blir det för alla, och det ser vi även nu när man tittar tillbaka, att även Brynäs har ju... som vann jättemycket i början, har ju en Björklöven samma sak. Att man går igenom perioder, det måste man göra för att liksom sätta spelet, sätta gruppen, vem tar ansvar och så vidare. Man måste gå igenom de här perioderna. Och jag pratade med någon annan också då, när jag tog över förra året, när jag kom in där efter Fagervall, så hade vi en jättetuff december. Vi förlorade mycket matcher, vi hade mycket skador, och sen så liksom sakta men säkert så börjar man hitta det och man börjar spela ut efter det sättet som jag ville och laget hade bestämt, och så får man liksom den här framgången och sen så rider man vidare på det. Nu hann vi inte riktigt gå igenom den här första nedåtgående trenden, utan då vill man ta ett snabbt beslut och göra en förändring, och det får man acceptera som tränare. Det är liksom de spelreglerna som finns. Är det bästa för Djurgården? Ja, det får vi se efter säsongen. Hur mycket skulle du säga att förutsättningarna ändras när Djurgården inte går upp första säsongen? Menar du ekonomiskt? Ja, eller allting egentligen. Ja, men det, påverkas man av det? Ja, påverkas. Ja, det är ju klart att det var en av mina tyngsta förluster i 7:e avgörande mot Modo uppe i Örnsköldsvik när vi förlorade matchen. Det var en jättejobbig förlust. Vi hade ju ganska otur där med skador. Vi tappade ju ett gäng framträdande spelare och en del spelade med ganska allvarliga skador också. Alltså vi var ju skadeskjutna. Och det är någonting som säkert Modo hade också. Kanske inte lika mycket som oss, men de hittade en väg att vinna den matchen. Det var väldigt tungt. Sen är det ju så när man spelar allsvenskan. Går du inte upp och du ligger kvar, då tappar du ett gäng spelare som du har gärna haft kvar och vill bygga vidare med. Och jag tänker att man får väl en liten slant med sig från SHL också. Ja, du tänker ekonomiskt. Ja, men det är klart. Du får ju den här, vad är det nu kallas? Är det 6 miljoner? Ja, något sånt där. Och det hjälper ju till naturligtvis. Men jag tror att nog Djurgården ligger ganska nära det de hade året innan, lönemässigt, i år också. Vad är du mest nöjd med liksom, utav din tid i Djurgården, och vad känner du att du hade behövt få bättre liksom, förutsättningar utifrån för att lyckas bättre? Den där resan när jag kom in där, så var jag den gillade jag. Det var liksom lite tufft i början. Sen så hittade vi rätt. Och sen resan där i slutspelet var ju magiskt, tycker jag. Det var ett otroligt tryck på Hovet och publiken var ju fantastisk som vanligt. Och spelet var bra, tycker jag ändå, med tanke på de förutsättningar vi hade. Och sen den här säsongen som var nu då, så är det väl... Jag tycker att det är svårt att reflektera. Jag gjorde det jag trodde på fullt ut, och det är jag nöjd över. Sen kan man alltid säga varför förändrar man inte och så vidare, men det var för kort tid för att börja förändra. Man, som tränare, tror jag man måste ändå ligga kvar med det man tror på och jobba med det över tid för att få liksom, spelarna att känna sig trygga i det och acceptera det och spela ut efter det. Och nu var det lite kort tid, tycker jag, för vad skulle jag förändrat för att det skulle bli så mycket bättre? Den tanken har jag funderat på naturligtvis. Där tror jag nog inte riktigt det handlar om, utan det handlar mer om att vi var i en period där det inte riktigt stämde och det var många som
kanske inte spelar upp till sin bästa förmåga i laget. Och det, så blir det ibland, av olika anledningar. Och det är väl där någonstans, vad kunde man gjort annorlunda för att få dem att leverera bättre i de matcherna? Mm. Det man såg ju utifrån, det tyckte ofta, ni var fortfarande i höstas bra i de större matcherna, man säger. Jag tycker ofta det var mot de, liksom pappret sämre lagen som ni... inte alltid känner som att ni var där alla gånger. Du vet, det är det där klassiska, ja. Tingsryd away. Ja, men det är ju fortfarande, det är ju bara att titta på resultatet nu. Det är liksom, man åker ner till Tingsryd och förlorar och man har svårt att liksom spela mot de här. Och där ska man ha klart för sig i Allsvenskan, de matcherna är inte lätta. Alltså, när du kommer in som favorit och spelar de här, för det blir årets match och de lag man möter är... alltså de är där närvarande till 110% och så kanske man, Djurgården då, även om man ingen kommer erkänna det, kanske kommer dit på 95 och det räcker för att det ska bli en jämn match och ibland förlorar man de matcherna. Och det sker fortfarande och det är bara att titta på topplagen i Björklöven åker på pisk och Brynäs åker på pisk mot de här lite sämre lagen. Så det är en tuff serie att vara i som spelare naturligtvis. Man går från fullsatt hovet med 7000 och det är tifon och så åker man helt plötsligt ner till Västervik och det är, ja, 800 på läktaren eller upp till Almtuna där det är 500 på läktaren och en plåthall. Liksom. Det är stora skillnader. Svårt att liksom förbereda sig fullt ut för de matcherna. Och för oss som följer ligan som supportrar tycker jag personligen att det är ju en del av charmen. Absolut. Men när man är inne i den snurran, det måste ju, alltså kontrasterna du beskriver är ju enorma. Ja, och som ett topplag då är det ju oftast lite svårare då. Är det ett lag i mitten och under halvan så blir alla matcher bra, för de är ju vana med att spela i Almtuna och sen kommer de, det kan bara bli bättre. Är det Djurgården så blir ja, det är några få arenor som är riktigt, riktigt bra. Sen är det mesta sämre än vad man normalt sett spelar i. Men det är charmen, jag håller med dig. Hockeyallsvenskan är en tuff serie att vara i, både som spelare och ledare. Men var det svåraste som tränare att få igång gruppen till de matcherna? Alltså, gjorde du något annorlunda vid ja, de matcherna? Det är klart att man försöker, men jag tycker ju, och jag förespråkar, jag pratar jättemycket om det med laget, att liksom, det finns, som spelare har man... det är egentligen en uppgift av matchdag. Det är att sätta sig i rätt tillstånd för att göra sin bästa match när kvällen kommer, eller eftermiddagen om du spelar en eftermiddagsmatch. Det är liksom, det finns ingen tränare som, spelarna kan inte förväntas att en tränare ska liksom jaga igång en spelare till varje match. Det är liksom, där måste man ändå ha lite yrkesstolthet som spelare och liksom sätta sig själv i rätt tillstånd. Och det är kanske det svåraste som en hockeyspelare, att nu spelar man liksom två matcher i veckan här i Sverige, men när man var i NHL spelar man 3-4 matcher i veckan och så ska man liksom jobba igång sig själv att spela sin bästa hockey 3-4 gånger i veckan. Det är liksom den största utmaningen man har. Och där kan jag tycka att många spelare har problem. Det är lätt att bli lite bekväm, inte göra liksom allting för att sätta sig själv där i det tillståndet som man måste vara i för att typ Tingsryd borta. Det är en jobbig match, det är en lång bussresa, men du måste ändå leverera i den matchen. Och då kostar det på att sätta sig i rätt tillstånd då. Kände du att du hade spelargruppen med dig? Ja, det är klart att när man förlorar alltså många matcher och det blir snack, så är det klart att man... det är 25 spelare i ett lag och det är ju, vissa spelar inte och vissa spelar mycket, så det är alltid så i ett lag, så att det finns spelare som tycker att man inte är bra och det finns spelare som tycker att man är bra, och det så är det som tränare. Djurgården har ju två gånger nu i år och i fjol ungefär samma tid bytt tränare, kapat banden med Jocke Fagervall när du klev in och nu fick du kliva av här i november. I en klubb som Djurgården, stort mediebrus, mycket fokus, stor fanbase liksom. Jag tror att sportsledningen eller alltså de ovanför det, att det blir indirekt att de kanske drar i nödbromsen tidigare än i andra klubbar, just för att det är sånt stort tryck. Ja, det tror jag nog. Och det är väl lite det som är just nu. Liksom, de lagen som inte levererar och ligger långt ner eller... Och det är ju bara att titta på SHL. De lagen som är bra, de sparkar inte sina tränare. De är där år ut och år in. Det är samma sportchef år ut och år in.
Frölunda hade en tuff höst. Man sparkar inte Roger Rönnberg, nu är de i toppen. Alltså det, man måste ha lite tålamod och man måste våga stå emot när det inte går bra för att få framgång i längden. Håller du på att sparka tränaren hela tiden när du förlorar matcher så kommer du inte få framgång i längden. Det, så är det. Det är, och där måste man ju prata samma språk i, inom föreningen så att man liksom har varandras rygg. Och det är väl sett till Djurgården nu under några år så har det ju inte varit så. Det är ju bara att titta på hur många tränare de har haft de senaste åren så har det inte varit så. Mm. Och jag tror att nu när Wikegård kommer in och det kommer bli jättebra för Djurgården så tror jag nog att det kommer se annorlunda ut. Mm. Och tror du att Wikegård kommer att liksom bidra med mest för att vända på det här? Nej, men jag tror nummer ett så är det ju en hockeymänniska som har levt hockey hela sitt liv. Han har varit tränare på alla nivåer. Han har varit nu expertkommentator i många år. Han kan media. Alltså, han har ett CV som är tilltalande. Och sen så har han en idé om hur han vill göra saker och ting. Och han kommer att ha tålamod i det. Kommer det bli succé direkt? Ja, jag hoppas det, men förmodligen inte, utan det är någonting som man måste jobba fram. Men det jag ser i Djurgården nu med ny vd och en styrelse som ser intressant ut, så tror jag nog här framöver så kommer det bli, om de inte går upp i år, så tror jag att det kommer, ja, då kommer det se bra ut framöver ändå, för man har en samsyn på hur Djurgården ska vara och hur man ska spela och träna. Mm. Hans roll har beskrivits som att han är övergripande sportsligt ansvarig för liksom herr, dam, juniorverksamhet. Jag tror att de kommer ta in någon kompletterande som ser över lagbygget. Nu vet ju inte jag vad de pratar. Nej. Om. Så att, men jag gissar ju att han kommer sätta den sportsliga organisationen. Alltifrån egentligen materialer hela vägen upp till ansvariga. Och jag tror nog att han kommer hitta personer som kommer hjälpa honom med hans jobb också. För ensam kan det inte vara för alla de här lagen. Och det är många lag som man ska baka över och värva spelare till. Så att han kommer nog sätta sin sportsliga organisation där under våren här. Och det får vi ju säkert läsa om i april när han tillträder, eller om det är maj. Mm. Du känner Wikegård väl. Har du själv haft en dialog med honom kring? Jag pratar med honom mycket. Det har jag gjort över, egentligen sen jag började jobba med honom där i början på 2000-talet. Så att, men det är inte någonting i Djurgården, om det är det du luskar. Känner du klar med Djurgården eller? Nej, men jag är inte klar med någonting. Jag stänger aldrig några dörrar, men jag skulle ha svårt att tro att Djurgården är intresserade. Jag vet också när du pratade med en kollega Thomas Roos strax efter du har fått sparken, pratade om att du fick en diffus anledning till varför du fick lämna. Kan du berätta lite mer om det? Nej, den får vara så. Men du var inte helt nöjd med... Nej, alltså jag fattar ju. Men det som sades var väl kanske inte det som var själva grejen. Var du besviken på? Nej, gänget? Jag vet. Alltså, nej. Jag tror någonstans att jag är mest besviken på mig själv att jag inte är kvar. Det är jag besviken, att jag inte liksom fick göra resa med Djurgården. För det var ju mitt mål när jag signade på, att föra Djurgården tillbaka till SHL. Så där är jag självklart självkritisk och besviken på mig själv. Sen förstår jag förstår branschen, jag vet hur det funkar. Det är inget nytt det som hände. Så att... Det överlever jag och jag fattar hur spelet funkar. Mm. Det finns ju dialoger liksom som pågår i ett omklädningsrum som liksom egentligen bara man ser i det kontextet där. Och jag tänker främst på liksom det som läckte till slut i media kring dig och Marcus Kryger. Att så här, ja, men mycket, man kan prata på ett sätt i ett omklädningsrum som man kanske inte pratar på ett kontor. Liksom. Hur liksom... irriterad blir man som tränare eller liksom aktiv i laget när det läcker såna där grejer till media, och vad tror du det beror på? Nej, men det varför det, vad det gäller det som hände som läckte ut, det är ju inget konstigt, det är ingenting som, det händer i alla lag någon gång under säsongen att man höjer rösten, det är inget konstigt alls i ett hockeyomklädningsrum. Men att det läckte ut och att det läckte ut så fort, det är ett tecken på att det finns ett missnöje naturligtvis. Annars hade det ju inte läckt ut. Sen tror jag nog inte att det läckte ut av Kryger, om jag säger så. Det tror jag inte. Men det är väl det som man kan bli besviken på då, att det finns personer som passar på och läcker ut. Och det är, för mig är det ett omklädningsrum som inte fungerar då. Mm.
Hur mycket följer du Djurgården idag? Sitter du och kikar matchen eller blir man lite så här, nu vill jag inte se kommande fem matcherna? I början så blir man ju lite så anti, det måste jag erkänna. Då tittar man kanske på någon annan match, men jag är djurgårdare, jag är ju född djurgårdare, så att ja, nu tittar jag naturligtvis. Jag önskar att Djurgården, det sa jag, det, jag hoppas verkligen att Djurgården kommer tillbaka, och jag tror hockeyn behöver det, och vi behöver ett lag i SHL från en stor stad som Stockholm. Blir det inte liksom en konflikt i hjärtat när, alltså så här, för att när du lämnar så ligger ju Djurgården långt ner i tabellen och nu ligger de högt upp i tabellen. Kan det bli, alltså blir det lite så här bitterljuft att känna, som djurgårdare är du såklart jätteglad, ja, men att du ser att en ersättare uppenbarligen har fått ordning på spelet till den graden att de lyfter i tabellen, blir det liksom en konflikt eller kan man, lägger man bort det? Igen, jag tror det var 13 matcher tror jag, eller 12 matcher, och då när jag fick sparken så tror jag det var 10 poäng upp till tredje platsen och vi hade 2 matcher mindre spelade, så att det blir så, det är liksom rörelserna. Ja, nej, jag tänker inte så, för jag tänker mer liksom glad för Djurgården, och det är liksom de som är kvar och de som spelar där, det är inte det, de har ju inte tagit beslutet, det är någon annan som har tagit beslutet, så att det är, nej. Men jag tänker liksom ur ett personligt perspektiv, vi säger att framtiden här hade inneburit att Djurgården hade varit, ja, men kvar i mitten av tabellen, att man, ja, kanske hade känt så här, ja, där ser ni, det vart inte bättre liksom. Jaha, alltså att det hade stärkt egot lite mer. Ja, alltså, nej. Alltså inte att du önskar Djurgården olycka, men just den här så, alltså, jag funkar inte så. Men som man liksom som tränare som du beskriver, ja, nu, så har man ju ett långsiktigt perspektiv, ja, säkert, ja, över en hel säsong. Så att, och jag tror aldrig man kan tillskriva en liksom ett byte av en tränare en hel förklaring till varför det antingen går dåligt eller jättebra efteråt. Så jag fattar vad du, ja, menar liksom med att, ja, du hade en plan för hela säsongen och vem vet vad den hade tagit Djurgården. Det kan man ju aldrig veta faktiskt. Och igen, Djurgårdens mål är ju att gå upp. Det var ju därför jag tog jobbet, och jag gissar att det är samma målsättning nu, att de ska upp, och går man inte upp då är det en besvikelse, så är det bara. Men du har ju jobbat med Honken också. Absolut, ja. Det är en jättebra tränare. Han var ju där när jag kom in och han var där när jag lämnade, så att nu är han huvudtränare och är jätteduktig och kompetent tränare. Vad tycker och bra du? Person. Mm. Vad tycker du talar för Djurgården att de skulle gå upp i år? Nej men... Ja, att man, nu har de ju igen mycket skador av olika slag, och det är ju inget bra om man fortsätter ha det när man går in i ett slutspel. Om de kan få tillbaka alla spelare skadefria när slutspelet börjar och kanske har spelat ett gäng matcher innan, så kan det tala för Djurgården. Mm. För då blir man ju mycket, mycket bättre och bredare som trupp. Fortsätter den här skadehistoriken att folk försvinner hela tiden och blir skadade, då är det en nackdel då för Djurgården. Det jag gillar nu, och jag hoppas verkligen att han vågar Honken här nu, det är ju att fortsätta spela de här unga spelarna och kanske sätta någon av de här lite äldre spelarna vid sidan om, för de kommer in med en helt annan attityd och energi i sitt spel på isen. Och ge oss namnet nu på de äldre spelarna som ska sitta på bänken. Ja, men de är ju många där, ja. Det är många spelare där som, men just att man vågar ta in den typen av spelare och ligga kvar med dem, det är väl det som är, tror jag, nyckeln för Djurgården. Det bygger en sund konkurrenssituation i ett lag. Alltså det är sällan bra när det inte finns konkurrens på positioner. Och det, precis, pratar man mycket om på målvaktspositionen, hur det spårar då. Men man pratar mindre om det faktiskt, tycker jag, på utespelarpositionerna. Men det är jätteviktigt, för att känner man sig bekväm med sin roll och sin position, det är ju bra, men man får inte känna sig för bekväm, för då får man inte ut det här sista 10%. Nej, och sen just det är den energin som de unga kommer in med också, med liksom oräddheten, och sen i Djurgårdens fall så är de ju otroligt skickliga. Det är inga dussinlirare, utan det är liksom spelare som kommer gå högt i draften. De har ju en skicklighet som kanske inte vanliga unga spelare har. Djurgården kanske mer än något annat lag har väl, jag tycker en del av gruppen som är etablerade spelare som har varit med högre upp om NHL och varit SHL. Sen just att du har en liten klick med yngre killar som vill framåt. Är det en för- eller nackdel när du sätter ihop ett lag? Alltså är det svårt att handskas med sån grupp? Eller är det, nej, är det, alltså de lättaste att handskas med är de yngre spelarna, för de kommer ju varje dag och älskar hockey och vill bli bättre. Så att, och den gruppen är ju otroligt viktig i lag. Det svåra med att sätta ihop ett lag, det är ju att få den här mittengruppen, generationen, kanske mitten 25, någonstans däremellan, och få en sån grupp och vara det som stomme
kan man väl säga. Så ser det oftast inte ut i de här lagen längre ner i serien, och även i SHL är det få lag som har en stomme av den här mittengenerationen. Det är föredrag om du kan bygga ett lag så, och att de är de bästa spelarna. Det är oftast de som försvinner iväg och spelar i andra ligor. Men de här yngre spelarna är bra och liksom jagar de här lite äldre spelarna så att de känner att fan, jag måste komma till träningen och verkligen leverera, annars kommer inte jag att spela. Och även i matcherna, att jag måste leverera för att spela. Det är det som är, det är bra med att ta ett gäng unga spelare som kommer dit och verkligen vill ta de äldres plats, inte bara vara med. Jag tänker att verka i sin egen klubb, så att säga, måste vara väldigt speciellt. Tror du det har varit enklare att vara en klubb som man inte har lika starka band till? Jag tror det är olika beroende på vem du är som människa. När man ger sig in i det här, så det enda man funderar på är ju försöka liksom få ihop det här och sätta ihop laget och vinna matcher. Det är det allting går ut på. Och där har man all fokus. Man funderar inte så mycket på att det är Djurgården eller något annat. Men att när matcherna kommer så känner man av liksom trycket på HV och så vidare. Men där har man ju spelat själv, så att det är inget nytt för mig, mitt fall då när jag är i Djurgården. Så, däremot så kan jag tänka mig att man kanske kommer utifrån och inte varit i Djurgårdens organisation, att det kan vara tufft och liksom känna av pressen och liksom, för det är ändå en organisation med mycket tradition och en publik som är ganska kräsen av framgång. Om du fick liksom välja helt öppet och fritt nu, vad vill du göra härnäst? Alltså helt utifrån. Ja, vi har läst på LinkedIn här att du redo för... Ja, nej, men det är ju klart att den här våren, så jag hittar gärna på någonting om något intressant dyker upp den här våren. Men jag är öppen för egentligen alla förslag. Det låter, jag har jobbat i... Jag har varit tränare nu, jag har varit lite scout och jag har varit, jobbat i mediebranschen, så jag är öppen för alla förslag här framöver och se vad som dyker upp, om det dyker upp något. Vore det kul att liksom fortsätta, och jag vill fortsätta inom hockey naturligtvis, och gärna hitta något jobb som tränare någonstans som känns inspirerande. Är det främst huvudtränare då, eller kan du tänka dig? Nej, jag är öppen för alla förslag. Jag älskar hockey, jag har inga problem att liksom assistera någon, eller jag är gärna huvudtränare också och fortsätter där. Så att, och även i mediebranschen här, jag kanske sitter här. Ja, här har vi kommit tillbaka. Absolut en öppen soffa. Har du haft något erbjudande sen du fick sparken? Inte för den här säsongen, men för nästa år har frågor kommit. Vill du nämna det här? Nej, det gör man inte. Simon, det är bra att du försöker fiska. Ja. En gång murvel, alltid murvel. Man vet aldrig. Jag skulle också säga någonting. Ja. Men du kan liksom packa väskorna och tänka dig och flytta till... andra sidan Atlanten eller alltså, vilket land som helst. Ja, men jag gjorde en ganska rolig grej faktiskt. Var det inför förra sommaren så fick jag en förfrågan om jag för GM i San Jose, som jag gick igenom med en process där. Och det var lite intressant tycker jag. Så jag fick plugga på lite grann där om NHL och hur man är som GM och så fick jag göra en intervjuprocess där med San Jose. Så det var intressant tycker jag. Där kommer jag ju inte hela vägen som ni förstår, men det var en kul process i alla fall, så att man får liksom ta de stråna som kommer och lära sig av dem och försöka, men jag skulle kunna flytta till USA, absolut. För annars var det väl en del snack när du var i Djurgården att du skulle bli sportchef egentligen? Jo, men det var när vi pratades vid, så var det en plan, och sen skulle vi ta den vidare under säsongen, sen matchsäsongen lite kortare än vad vi, eller jag hade hoppats på i alla fall, så att då var det inte aktuellt. Jag tänkte vi ändå ska snacka ner under här, Johan, lite om din spelarkarriär också. Och vi hade ju Niklas Lidström här ju för en vecka sedan. Han berättade att du var med och hjälpte till lite under hans första år i Detroit. Ja. Lite boende och sådär. Vad minns du från den tiden och vad hjälpte du Niklas med? Eller kanske andra spelare för den delen? Nu när jag kom över så... Jag och Per Jus kom över tillsammans i Detroit. Och sen så lyckades jag hålla mig kvar. Jus var kvar ett tag och sen fick han lämna då för farmalaget. Så jag var ju själv där mitt första år. Sen så andra året så kom ju Niklas in. Och då är det ju så där borta att när man väl liksom
det funkar inte riktigt på den tiden som det gör i Sverige när en ny spelare kommer till ett lag, utan då tar spelarna hand om den spelaren. Här i Sverige är det mer ledarna och organisationen som tar hand om spelaren. Och då får man ju ett ansvar då att när en svensk kommer så tar man hand om han och hjälper han var han ska bo och med körkort och bankkort och allt sånt där. De sakerna hjälper man till med. Plus att man tar hand om dem i början tills de själva börjar hitta rätt i laget. Sen har man, som man har med alla andra kompisar då. Men de var alltid lite närmare band till svenskar. Kunde du se hans råtalang från början, att han skulle bli så bra? Det tror jag nog man kunde se. Och jag kunde också se det. Han tog sig in i ligan på ett strålande sätt. Spelade inte för svårt, spelade lagom. Tog sina risker när han skulle göra som han alltid har gjort. Och var otroligt stabil i sitt sätt att spela. Var väl lite annorlunda i början där också. Var lite råare spel än vad det är nu. Så att det var väl lite nytt för honom i början. Men det hanterade han på ett ruggigt bra sätt. För den lite yngre generationen, som Johanna då exempelvis, som inte har sett alla de här gamla fina landslagsspelarna lira, hur skulle du beskriva din egen spelstil? Vad var du för spelare? Jag skulle säga en tvåvägsspelare. Gjorde väl lite poäng när jag var yngre. Hamnade i en roll i NHL som en, vad ska man säga, om man nu ska generalisera, som en hjälpreda, spela med många bra spelare, men fick göra det grovjobbet. Så lite den typen av spelare vart jag där borta, och det funkar ju lite så även nu att man kanske har en viss spelstil när man kommer härifrån och så kommer man dit, och så gäller det att hitta en roll liksom, att här kan jag liksom vara kvar och leverera och de liksom ser att jag ger någonting till dem. Ja, men den skillnaden tycker jag att man såg väldigt tydligt på just 90-talet, att man blev som Thomas Holmström, så att du ska bli misshandlad framför mål i 82 omgångar, det är din roll i det här laget. Ja, jag tror nog han själv hittar den rollen. Alltså, för det är lite det handlar om. För gör inte han det, så gör någon annan det. Så det gäller ju liksom att ta den rollen som man känner att man liksom kan leverera på under tid, över tid, och träna liv börjar lita på en. Och det är väl där många svenskar då som åker över kanske inte riktigt liksom hamnar rätt då. Att man vill ha en roll som man inte klarar av att leverera på, och då får man åka hem sen. Hur var det för dig då? Stämde din roll överens med bilden du hade av dig själv innan du åkte över, eller fick du liksom successivt jobba in i den? Nej, men jag hade gärna spelat mer powerplay där borta och varit mer i offensiva situationer, men sen så får man ju liksom blida på skallen och se vem som sitter bredvid den och vad det är för spelartyper, och är de bättre än den så måste man ju liksom förstå att antingen leverera bättre eller så hitta en annan roll, och det var lite så som jag försökte göra under min tid, att man liksom hamnar på något sätt i en roll som man känner sig trygg i och man känner att man klarar av och man blir uppskattad i. Ja, och du vann ju även 3 SM-guld med Djurgården. Hur bra var Djurgården där i slutet på 80-talet? Ja, men i slutet på 80-talet hade vi ett fantastiskt lag. Det var jättemånga som var med i Tre Kronor. Det var en grym stämning i gruppen. Tävlingen var på hög nivå i allt vi gjorde. Det var en ganska tuff jargong, men hjärtlig. Var det Lasse Falk då som tränade, eller vem var det? Ja, men jag började med Leffe Borgs. Jag tackar han att han plockade upp mig från Nacka där. Var 17-18 år, fick spela. Det var inte så vanligt på den tiden att man fick vara junior och spela med ett seniorlag i elitserien som det hette då. Men han var lite tuff där, Borken, och vågade. Jag och Micke Johansson spelade ihop, och Thomas Zeta Eriksson, 3 unga spelare. Sen fick Borken lämnar där, och så kom det in, då kom Putte in och Lasse Falk in, och sen kom Tommy Bostedt in där också då. Jag tror vi vann serien mitt andra år, jag kom in 86, andra år vann vi serien ganska klart, åkte ut mot AIK i bäst av 3 med 2-1 matcher, och sen vann vi 2 raka SM-guld. Du pratade om att ni hade liksom en hög tävlingsnivå och sådär, och så drar vi kopplingar till liksom årets upplag av Hockeyallsvenskan, där du pratade om att spelare liksom inte alltid kanske är duktiga på att ladda om inför varje match. Vad kände du liksom var avgörande för dig att vara påkopplad varje match? Hur jobbade du med det? Man skaffar sig ju vissa rutiner, alltså, som man gör inför matcherna, och det är det är väl det. Sen är det ju mycket mentalt, att orka sätta sig själv mentalt i rätt tillstånd. Det är ju,
vad man nu än behöver. Man är ju olika som person. För mig handlar det mycket om liksom, när jag väl kom ner till matchen, att liksom få igång mig fysiskt, att jag kände mig varm. Och sen så kände jag liksom, försökte jobba igång med att man fick upp den här aggressiviteten. Och det är oftast den som är svårast att jobba igång varje. Om du inte har det lite naturligt i det, så är det ju väldigt tufft att bli. För hockey är en kampsport, det är liksom en tävling på isen hela tiden, både fysiskt men även till lösa puckar eller sätta sig i lägen för andra. Så, där. Så att, det är väl mest den som man jobbar med, den här aggressiviteten. Mm. Min känsla eller fördom kring liksom ledarskap där på 80-talet var att den var väldigt hierarkisk och auktoritär. Stämmer den uppfattningen? Eller var det bara så det såg ut på den tiden? Alltså, vi nämner ju Bork och Lasse Falk och Bostedt. Det känns ju som att det var en old school ledarskapsstil på något sätt, jämfört med idag då. Ja, jag gillar ju den. Alltså, jag har inga problem med den typen. Och sen vill jag ju säga, jag var ju i NHL där, så man jämför det svenska. Det var ingenting, eller? så var det en ganska så soft, kan jag säga. Så att man ska... På den tiden så tycker inte jag det var någon fara alls med ledarskapet. Det du försöker få fram där med att det skulle vara tufft i omklädningsrummet med tränaren, det tycker jag inte alls. Det var det inte. Sen visst kunde en tränare bli arg och man kunde få höra något ord att nu att man inte gjorde rätt och gjorde rätt för sig, absolut. Men det var inte alls någon fara, tycker jag. Däremot i NHL så var det väl lite mer utskällningar och lite mer aggressivitet från tränaren. Mm, vi ska snacka lite mer NHL hårtorkar när vi kommer tillbaka. Det finns många bra stories där, misstänker jag. För nu ser jag att vi har en gäst med oss, och det är Kim Tallberg som befinner sig, ja, men kanske i ett land som man inte då förknippar med hockeyn i första hand. Vi har ju i den här programserien varit i lite speciella länder, i Japan bland annat och även i Nya Zeeland och i Frankrike. Mm. Och nu med Kim så är vi i England, i Coventry. Jag säger god morgon, Kim, och kul att du vill vara med oss. God morgon. Hur är läget? Ja, kul att få vara med. Ja, men det är bra. Jag sitter och lyssnar lite nu här. Det är intressant. Jag ser att du bär upp, jag gillar namnet ändå, Coventry Blaze. Coventry Blaze, exakt. Du, för alla oss, och det är många, som inte har koll på den engelska hockeyligan. Kan du berätta lite om statusen på ligan? Hur går det för ditt gäng, Coventry? Jag drog hit innan förra säsongen och ville testa på något annat. Jag hade varit i Allsvenskan i 6-7-8 säsonger och ville testa på någonting. Och sen hade jag gamla lagkompisar som hade varit i den här ligan innan, där jag fick lite information om hur det var och sådär. Och sen kom Coventry upp på tapeten ganska snabbt och kändes jättebra när de ringde upp och bestämde mig direkt för att vi kör, vi testar. Och det var en väldigt positiv överraskning allting faktiskt sen jag kom hit. Väldigt proffsigt skött, likadant upplägg som vi har hemma. Vi tränar klockan 10-12 varje dag. Och, du spelar 54 seriematcher och sen har du 12 cupmatcher inne i säsongen med. Så du spelar 66 seriematcher. Och varje lag tar in 15 importer per lag och alla maxar ju det. Så att det är ju liksom enbart spelare från college och East Coast Hockey League och AHL-matcher och som har varit i allsvenska. Jag känner ju till en hel del som man möter här också, så att det är en väldigt underskattad liga och mycket folk på matcherna. Och det som passar mig bäst, eller det jag tycker är bäst, det är att vi, som sagt, vi har 15 importer och vi går ju jättehårt på oss då, så man spelar i stort sett på 3-5 eller 3-lines. Så istiden har ju gått ifrån hemma kanske mellan 14-16 minuter till 22-24 minuter per match, vilket gynnar mig som gillar hockey extremt mycket. Så att det var en extremt positiv överraskning och de har skött allting väldigt snyggt med hur man bor och fysio runt laget och allting sånt där. Så att, om man jämför hemma då, så är Allsvenskan är väl en bredare liga. Det är 4 bra lines i varje lag och jag skulle säga att Allsvenskan är bredare och högre tempo över tid, men här så går vi som sagt på 3-5 och de 3-5 i stort sett i varje lag skulle kunna gå in i Allsvenskan. Men att det kanske blir att tempot sjunker lite, att
För du spelar oftast enbart helgmatcher också då, så det är fredag, lördag, söndag. Så oftast så spelar du de 3 dagarna och så, ja, det kan väl bli ett söndagsmatch, kanske tempot sjunker lite grann, men annars är det bra hockey. På det sättet? Ja, det är väl lite en pint på läktaren kanske som gynnar folket på, nej jag vet inte varför, men det är mycket folk på matcherna och de lägger dem bara på helgerna, så ja. Jag tänker att det konkurrerar ju med fotbollen också, som är en väldigt populär sport i England. Men det är som du säger, man kanske vill ha lite den där festhelgstämningen också på läktarhåll. Ja, jag tror det. Jag tror det är det som är grejen, att det är mer folk som sluter upp då i alla fall. Hur slår du hål på timmarna måndag till torsdag förutom att träna då? Ja, ibland lägger de in en av de här cupmatcherna på veckodagarna, så kan vara på en tisdag eller onsdag, men annars så... Som sagt, spelar vi helgerna och sen är man ledig varje måndag. Och sen är det ju träningar tisdag, onsdag, torsdag, fredag. Och sen ja, håller jag på och pysslar lite med grejer runt om. Du ser en liten tavla här bak. Jag håller på med lite målningar och art. Och så du har gjort den om, alltså? Ja. Den där är riktigt bra. Alltså. En liten färgklick. En liten energibomb i vardagen. Så, där. Så jag håller på med lite sånt som folk uppskattar och köper lite. Så att, jag håller mig sysselsatt. Otroligt. Jag vet att Robin Kristoffersson är en annan hockeyspelare som satsar på sin konstnärskarriär. Och han har ju en Instagram där han lägger ut sina konstverk. Har du någon sån som du vill dela med svenska folket nu? Ja, men jag har en Instagram där alla tavlor ligger uppe och som heter TK Combo då, som är mitt företag där jag jobbar lite med fysik och mental hälsa, och sen skickar jag ut det i tavlorna, så det blir som en mental positivitet till dem som vill ha och behöver det. Underbart, ja, det ska jag gå in och följa. Kim, jag var på hockey för 20 år sedan i en förort i London. Matchen tog 4,5 timme, det var väldigt mycket fight. Och de spelade i en curlinghall. Och Liljeburg stod i mål. Jag tror det var London Knights. Oj. Det var nog när engelska ligan var precis ny. Jag misstänker ändå att det engelska hockeysystemet har kommit lite längre och att liksom kvaliteten överlag är mycket, mycket bättre, vilket du också var inne på. Ja, alltså det är väl inte alls min uppfattning. Man hörde ju det, och ska du dit och mycket fight och sånt. Men man har fått lärt sig att man ska inte lyssna på så många, utan det är inte alls så. Det är inget som är tuffare än hemma. Men gör du någon full tackling eller någonting, då släpps det handskar och det blir ett slagsmål, precis som det är i NHL. Och sen är det ingen mer med det. Och det kanske har varit en 6-7 fights nu på 2 år sedan jag kom hit liksom i vårat lag. Så det har inte varit något större så. Och för brittisk hockey är det väl inte jättebra att de tar in 15 importer, så hockeyn i England blir ju, den brittiska hockeyn är ju inte bred, inte stor, men ligan blir ju ganska spetsig, utan som att de tar hit mycket importer då, så att det blir ju inte alls mycket britter i lagen tyvärr för deras skull. Men de har en liga under också som heter National Ice Hockey League, någonting som är där de tar in 1 eller 2 importer då, så de flesta britterna är ju där och britterna som är uppe i den här ligan är bra hockeyspelare, så att det var väldigt underskattat och bra tryck runt hockeyn, måste jag säga. Ja, det låter jätteroligt. Och kan du leva på hockeyn, och ser du liksom en framtid på lång sikt i England också, eller är det mer ett äventyr just nu? Nej, men jag förlängde ganska tidigt i januari, februari förra året, för att ja, som sagt, du trivdes väldigt bra. Alla lever på hockeyn här, det är ett proffsliv. Ja, mer än hemma då, om man säger så. Liksom, så att, men på sikt, vi får se. Man vill alltid se vad det dyker upp för alternativ och sånt där. Men jag vill spela hockey så länge jag kan gå. Liksom, så att jag kommer se efter hela tiden vad det finns för alternativ. Och jag skulle inte alls ha någonting emot att stanna här längre. Eller om det öppnas upp någon annanstans. Och sen hem till Sverige och fortsätta spela sen. Så vi får se lite vad som händer. Medialt så blev jag annars, i alla fall i år, den engelska högsta ligan är väl mest förknippad med Adam Janssons dödsfall här i höstas. Hur påverkar det dig? Ja, men det var ju... Vi spelade samma kväll där och fick reda på det direkt då när det skedde. Och hade ju killar i laget som kände till han väl och fick följa den där från han låg i ambulansen till när vi fick reda på att det var... Så det var... overkligt, fruktansvärt tufft, liksom, svårt att beskriva. Och sen
i efterhand som man försökt att utnyttja det där och hedra han vid och vara extra tacksam för det man har och verkligen njuta av och varje moment man har i livet och både på isen och sånt, att verkligen hedra han på det sättet, att kunna använda det som händer på ett positivt sätt framåt. Märks det under matcherna i bort i England? Hedras han varje omgång eller hur syns det? I början var det ju så, då var det ju alltid ett cirkel innan matchen där man blandade ihop lagen och blommor på mitt cirkeln innan varje teckning och sånt. Och nu är det, han finns på allas hjälmar, vi har han bak på våra hjälmar till exempel. Och så man ser han varje dag, man ser hans nummer varje dag, så att det är klart han finns alltid där. Men jag tror ändå ligan och lagen har gått vidare på ett bra sätt ifrån det, men såklart finns han alltid där och han hänger upp i under våran resultattavla och sånt där som man gör i alla rinkar också, så att han finns med och han hedras på ett fint sätt, men ändå att man har kunnat gått vidare. Ja, fint. Hur skulle du säga att intresset är just i Coventry för hockeyn? Har ni mycket publik och finns det några liksom bortamatcher som är extra roliga eller några rivaler som man gärna vill tvåla dit? Ja, men vi är väl i mitten på vad ska man säga, arena och publikmässigt. Vår hall tar in strax över 3000 sittplatser och vi snittar väl en 2000, runt 2000 ungefär, så vi är okej. Men sen har vi match ikväll borta mot Cardiff i Wales där det alltid är bra rivalitet och alltid, varje gång jag har varit där så är det ju fullsatt där och det är ju 4-5 tusen på läktaren, så den är rolig. Och sen vi ligger ganska mitt i landet så att vi har lite halvderby mot både Sheffield och Nottingham och varje gång också Sheffield, det är ju fantastiskt, där är 9 tusen varje gång vi har spelat. Alltid slutsålt. Nottingham också blir ett derby för oss och där har inte varit en match under 8 tusen. Och sen har du ju Belfast borta matcher då, som också är fruktansvärt bra tryck. Gör det som en liten partygrej när man är där. Liksom det är jäkla inramning också. 8 tusen på läktaren. Så att det är väldigt... De har toppeventen i ligan är väldigt bra. Men sen kan du åka till Guildford som har en hall som tar in 1500-2000. Kanske inte alls likadant tryck runt det. Eller Manchester till exempel som har en liten lägre standard på rink som... Och Five också, Five Stars där, men ja, sen har Glasgow, Dundee också bra publik, så att det nej, det är bra. Hur många lag i ligan är det och hur många matcher spelar ni? Det är 10 lag i ligan och man spelar totalt 66 matcher då med kuppen, så att du alltså, hamnar du samma eller de du har i gruppen och hamnar i slutspel med dem, så blir det att förra året mötte vi något lag 12 gånger till slut och då blir det såklart att det är något extra slashing i slutet. Det blir ju lite sådär. Men ja, så man känner till de flesta. Jag ska fråga dig Johan, är du sugen nu på att träna ett lag i England? Ja, men det lät ju bra det där. Ja. Jag har varit på besök, Brayhead heter något lag va? Har du mött dem? Jag ligger upp norrut. Brayhead. Nej, de kanske var i ligan förut. Brayhead, nej jag känner inte. De är inte nu i alla fall. De är inte med nu, okej, det var det några år sedan. Det har blivit sol och vårad. Ja, nej då, jag var där, vi gjorde ett nedslag där. Och de var med i Champions League tror jag också, Hockey League där ett år. Så vi gjorde ett nedslag där. Och då var det jag hörde av den ligan, det var ju, jag såg en match där också. Nivån var bättre än jag trodde den skulle vara naturligtvis. Och sen så sa de att de hade fullsatt på den matchen. Och varför de hade fullsatt, så det var en stor anledning var att de fick dricka öl när de såg hockey. Det får man inte göra när man ser fotboll inne på arenan. Så det var en stor anledning. Och det var mycket tjejer som kollade på hockey där. Det sa de. Hade de också utvärderat. Så det var ju spännande. Ja, du är välkommen. Jag slänger in ett gott ord här. Du. Ja, det är bra. Får snacka gott om det där då. Vad tror du i framtiden då? Blir det slutspel för Coventry eller? Ja, men det ska det bli. Vi ligger ganska mitt i mitten just nu. Femma är ganska stabilt där. Men vi ska försöka klättra upp och sätta oss i en bättre position till slutspelet. Och sen... verkligen försöka gå för det här nu och det skulle vara fantastiskt kul att få lyfta någonting i slutet på säsongen och det är också kul att kunna få spela om någonting sånt, så att det är någonting som kliar lite extra i kroppen.
Och till sist, Kim, har du någon alltså, hockeyförebild misstänker jag att ha. Har du någon konstnärlig förebild, eller? Nej, det har jag väl inte, utan jag tycker det var fantastiskt kul med färger, och ju mer jag håller på så har jag väl blivit min egen förebild, om jag säger så. Jag tycker jag får ihop bra mixar, och jag blir glad av att se på dem, så att jag får säga mig själv där. Jag är imponerad, Kim, framförallt av målningen. Ja. Riktigt bra. Ja, det finns fler. Det är bara jag ska in och kika, jag lovar. Det var väldigt kul att få snacka med dig. Jag ska kolla sen hur det går för ditt Blaze i slutet där på säsongen. Och stort lycka till. Tack för att du var med. Lycka fortsatt till. Trevlig morgon. Ja, det är ju lite favoritmoment i den här programserien när vi träffar svenska hockeyproffs i alla möjliga länder. Vi är också glada av gotländskan. Det känns lite extra. Ja, ja, det var det, va? Ja, det var ju det. Ja. Ja, man är van med ölivet. Ja, riktigt. Otroligt. Ja. Kul. Ja. Ja, verkligen. Jag är otroligt imponerad över att ha en sån pass liksom skillad sidosyssla. Att måla är väl bland det svåraste man kan göra, kan man komma ihåg från skoltiden. Det var sträckgubbar för mig på sin höjd liksom. Nej, skitkul. Vi ska avsluta de sista 5 minuterna och gå tillbaka till Johan. Tänker väl framförallt på matchserien Panthers-Colorado. Vad tänker du på då? Ja, det var det finalen. 4-0 torskade vi i den matchen med. Men det var ju en upplevelse att få spela en final i Stanley Cup. Framförallt resan till finalen, det är någonting som jag återkommer till när jag får frågan vad är det, liksom det bästa du upplevt i hockeyn. Så är det ju ändå den här resan fram till finalen, få spela en final. Nu hade jag gärna vunnit finalen, men just hur lång den är, hur jobbig den är, hur påfrestande den är, men hur kul det är när du ändå liksom vinner de här matcherna på olika sätt fram då till finalen. Och vilken gemenskap man får med det laget som man gör den här resan med. Men jag tänker, du upplevde ju Peter Forsbergs prime liksom från första parkett 96 finalserien. Ja. Och även den här matchen 99 mötte de, när de ledde med tappa 5-0, va? Han gjorde 3 plus 3 eller någonting, tror jag. hur var han? Jag har ju spelat med han också. Då, så att, nej, men det, Peter var ju, jag behöver ju inte egentligen, hur var han? Ja, de matcherna när du mötte. Världens bästa hockeyspelare var han. Ja, just de matcherna han var som... Ja, men han var en spelare som kunde ta över en match och vara vinnaren när han bestämde sig. Och det gjorde han ju ganska ofta. Så att, en otroligt skicklig spelare. Och han kunde ju spela alltså hans spelsätt var ju, han var ju bra på allt. Han var ju inte bara teknisk, utan han var ju teknisk och målskytt och framspelare och fysiskt liksom rejäl sådär, så att, och hade en tävlingsinstinkt som få har. Även om alla liksom har en tävlingsinstinkt, så hade han mer än de flesta. Så att nej, det är en gudabenådad hockeyspelare, och det är en förmån att få spela med han, men även mot han också, och sett hur han, en match där tror jag han tog över totalt i den här matchen och vann åt Colorado. Liksom, då hade de ett riktigt bra lag, men han var den som verkligen vann matchen åt dem. Vill ni veta en sjuk grej? Gärna. Jag har sett Garpen göra mål i Miami. Ja. Snyggt. Någon gång på mitten av 90-talet måste det ha varit. Ja, men, när var du där? I Miami spelade vi första år jag kom dit. Ja, alltså gamla Miami Arena heter det, va? Ja, låg i något riktigt skumt område. Ja, det var lite tufft område. Jag tror fan du gjorde 2 till och med. Det är med. Ja. Ja, då valde du rätt match. Mot Washington. Och jag vill minnas att ni hade John van Biesbroek i mål. Ja, det är det jag minns från den matchen. Vår stora stjärna. Ja, men du petade in ett tidigt dragskott i den matchen. Så jag har faktiskt sett dig live göra mål. Där hade vi ju en ganska så bra publik. Det var ju fullsatt i stort sett varje match vi spelade, så det var ju en trevlig arena. Ja, men det måste ha varit 94-95 var jag i Miami. Jag vill också minnas att det var väldigt surrealistiskt, för det var typ så här 32 grader varmt ute. Ja. Så att det måste ha varit kanske någon sen vårmatch eller något sånt där. Ja. När vi gick hela vägen till Stanley Cup-final, då spelade vi ju, det var ju 2 veckor innan midsommar, och då är sommaren i liksom Florida, den är ganska varm. Så då var ju ruggigt varmt i arenan där, men de
hade ju ett gäng kylaggregat där som de bara pumpade in kyla i arenan där. Så det vart okej ändå. Men den här säsongen då, när ni vann Stanley Cup, så slog ni faktiskt Pittsburgh då med Lemieux och... Riktigt final gjorde de. Ja, precis. Mm. Ja, och Jäger i laget. Mm. Och ni vann i match 7. Hur var det att möta dem? Alltså, det är ju också några bra namn liksom. Det var ju conference final där på våran sida. Så vi mötte Pittsburgh och vi hade en sjunde avgörande i Pittsburgh. Och då hade de Lemieux med och Jäger med och Steve. Alltså det var ju, de hade ju ruggit bra lag. Så att jag tror vi vann med 3-1 eller om det var 4-2. 3 tror jag det var. Och det var ju, hela vår resa där var väl egentligen lite oväntad. Det var ingen som trodde vi skulle göra den här resan fram till final. Och varje runda vi kom till så var det, ja men nu tar det slut ungefär. Och sen tog vi Pittsburgh till den här sjunde avgörande matchen och vann den. Så det var ju en otrolig känsla naturligtvis, vinna en match 7 i ett slutspel för att gå till final. Och spela mot den typen av spelare också, det har man ju med sig. Och då var det den sen finalen som blev mot Colorado, eller? Ja, ja, det var då vi torskade med 4 raka matcher och 4-0 matcher. Så du kunde haft en ring alltså. Ja, sen var ju, de var ju, när jag tittar på laguppställningen på det laget, så var det ju, om det jämför med vårt lag, så var det ju superstars i stort sett hela laget, så det var ju inte riktigt vi. Och Jäger spelar ju faktiskt fortfarande, han är 4 år yngre än dig då. Men bröt, han håller ju igång. Vi blev faktiskt in i ligan samtidigt där, 90, det var hans första år. Några andra sådär, nu har vi nämnt de största namnen, men några andra spelare som bara så här, wow, att vara på samma is som den här? Nej, men jag spelar med Iceman, om vi tar svenskar har jag spelat med många av de bästa naturligtvis, men Iceman spelar jag med, Fedorov spelar jag med, Larionov och Makarov spelar jag med. Okej, det är inga dåliga namn. Sen spelar vi mot Wayne Gretzky, alltså alla de där som var på 90-talet där och slutet på 80-talet, de spelarna. Mm. Mötte man ju. Och det är ju också kul så här efteråt när man sitter och tittar tillbaka så där, när man väl gör det. Det är inte ofta man gör, men när man väl gör det och de namnen dyker upp, så är det ju kul att känna att man har varit där och spelat mot dem. Man kan bli nostalgisk för mindre. Ja, nej men, ja absolut. Och det är ju, jag tror varje hockeyspelares dröm är ju att spela där borta, och sen när man gör det så, och har gjort det och liksom landar sig där, så kan vara lite så här konstigt när man åker tillbaka. Fan, här har jag levt och här har jag spelat liksom. Jag vet inte, har du barn, Johan? Jag har 2 barn. Ja, men kan du inte bland annat säga så här, pappa har crosscheckat Wayne Gretzky? De har bättre koll nästan vad en annan har, för de har ju, de kan ju de här sociala grejerna, de går in och kollar liksom. Man kan inte undkomma något, men de brukar alltid ta fram de här dåliga sakerna istället och garva åt den. Nej då, skojar bara. Nej, men de är bra. Mm. Härligt. Programtiden börjar rinna ut. Mm. Folk ska till jobbet och så vidare. Ja, så är det ju faktiskt. Ja. Jag kollar på dig bara, det är ingen annan som har jobb. Ja. Tack för påminnelsen. Det var kul att ni kom såklart. Jättekul att du kom, Johan. Lycka till framöver. Varmt välkommen tillbaka också. Och kanske berätta om ditt nya jobb, ja, som precis kan komma snart. Ja. Vi får väl se. Man vet aldrig. Nej. Och tack för att ni tittade och lyssnade för den delen. Det ska ni såklart göra på tisdag. Då är vi tillbaka. Då ska vi summera en herrans massa ishockey också. Vi tar sportsbetting in i framtiden. Hypers Tech Team har utvecklat en egen splitterny bettingplattform. Navigeringen, 10 poäng. Bettbilden, 10 poäng. Och oddsen är hypade till max. Upplev vår Next Gen Sportsbook. Ladda ner Hyper-appen idag och känn skillnaden.